I ett inlägg på Facebook skriver Agneta Sjödin om känslorna inför att inte längre programleda Nyårskaramellerna. TV4 bestämde sig för att de vill göra förändringar i programmet. Jag vet att Tilde och gänget kommer att göra ett superjobb. Så ni kan med säkerhet se fram emot ett kanonprogram. Traditionen lever vidare. Jag är med och gästar så på ett sätt ses vi ändå, skriver Agneta Sjödin i inlägget. Hon tillägger, jag vill passa på att tacka för alla underbara och roliga år som jag fått med er tittare och Nyårskaramellerna. Det har verkligen varit en fin tradition med många härliga minnen. Så stort tack för det och kram på er, skriver hon. I kommentarsfältet är det många som skriver att de kommer sakna Agneta Sjödin som programledare. Kommer sakna dig i programmet. Så tråkigt att du inte har programmet. Du är bäst, tack för alla åren. Det är ett program som är tradition. Men inte utan dig. Ha det så bra i Peru, skriver en person. Nyårskaramellerna är ju du, skriver en annan. Tråkigt att du inte ska leda programmet längre. Agnetas Nyårskarameller är ju ditt härliga program, skriver en tredje. Nej, så tråkigt. Vill att du ska leda Nyårskaramellerna. Det är ju ditt program och du gör det så himla bra. Tack för allt bra du gjort, skriver en fjärde.